Okej, då har ju vi inför den här första föreläsningskvällen så har vi bett alla konstnärer och ekonomerna att de ska presentera sig. Bara kort säga sitt namn och hur de är med i projektet, men också att de har förberett varsin mening. Där konstnärerna har förberett en mening kring konst och ekonomerna en kring ekonomi. Så vi börjar med att vi ska få höra dem, och då skulle jag vilja, då kan jag kalla upp er två och två i paren. Så att välkomna upp på scen då. Då är det Emelie Rygfeldt Villander och Jan Sedenka. Välkomna, vårt första par. Tack. Presentation, hur kort ska den vara? Jag är ekonomen i det här paret och ser jättemycket fram emot det. Jag jobbar till vardags inom marknadsföring på Högskolan i Skövde. Och ska jag nu säga ekonomi, vad det är för mig? Gör det du. Det är den kreativa process som sker när man prioriterar med sina begränsade resurser. Tack Jan. Och jag ska då jobba med Emelie. Jag heter Emelie Rygfeldt Villander och jag är textilkonstnär. Jobbar med deltagarbaserade processer när hantverket och inkludering via hantverk kan man säga. Jag tycker att det ska bli jätteroligt att lära mig mer om ekonomi och jobba tillsammans med Jan. Vi har väldigt roligt tillsammans, tycker jag. konst för mig är konstens dygnen som håller samman mitt liv. Tack så jättemycket. Väldigt roligt att ha med er. Så det här var alltså vårt första par. Så de här två kommer att jobba tillsammans hela våren fram till den här utställningen då, 1 maj på Not Quite. Nästa par vi vill kalla upp är Erik Johansson och Victoria Perkovic. Välkomna. Tack så mycket. Det är härligt att se så många barn med i rutan också. Ja, det är den tiden på dygnet. Det är den tiden på dygnet, ja. Välkomna. Erik, du kan ju få börja om du vill. Erik Johansson heter jag och jag är en av konstnärerna som är i projektet då. Jobbar huvudsakligen med skulptur. Alltså jag försökte pinpointa vad konst är, men det urartade i någon slags väldigt lång, nästan fantasi nu. Så jag tänkte läsa det i alla fall. Vi får se om jag får med det på ett andetag. Då skriver jag så här. Konsten är ett kärl. Den är kittet i en fog. Den är ett skavsårsplåster och ett oläkt sår. Den är grundläggande, överflödande. Den är dekadens, dyr dekor. Den är en kraft, en krycka, en reflektion, relation. Den är ett kojbygge, du är 6 år. Den är en horisont och ett trumskinsvibrationer som i bästa fall slår an. Wow, det är nästan så. Mening, men... Snyggt Erik, vilken lång mening du fick till där. De vet om en mening, det är bra att förtydliga det. Det är väldigt bra. Ja. Tack så jättemycket. Mycket. Och Victoria, vad är då ekonomi? Ja, men då har jag försökt skriva en mening, och jag tänker att ekonomi är lite illusionen av att vi kan ha en förväntan och tro, eller kravfylla sådana, på att vi, våra liv och världen går att strukturera, rationalisera och kategorisera så att våra totala önskemål och behov möter de begränsade resurser vi har. Att vi tror att det går att strukturera upp allting och möta allt vi vill. Så ett kategoriseringssystem tycker jag tänka. Tack Victoria. Då har du nästa. Tack så jättemycket. Ja, nu har jag nästa. Och jag vet inte om vi har Åsa med oss nu. Jag tyckte jag såg Åsa. Men... Ja, då har vi Astrid Eriksson och Åsa Kalmer. Ja, vad kul Åsa att du hann. Ja. Välkomna. Ska vi be Åsa börja då? Vi börjar med ekonomin den här gången.
Okej, ja, hej allihopa. Ja, jag har skrivit en liten mening som är ganska lik Victorias, tror jag. Men jag ser ekonomi som i sin mest grundläggande betydelse så innebär ju faktiskt ekonomi att hushålla med resurser. Och i en värld med begränsade resurser så bör ekonomin därför vara ett system och ett verktyg för att fördela resurserna rättvist och hushålla med dem. Det vill säga se till att de inte överutnyttjas utan kan finnas kvar för att försörja framtida generationer. Tack Åsa. Och välkommen Astrid. Tack. Ja, men jag försökte också. Det är en fruktansvärt svår fråga. och jag funderar, jag liksom har försökt att formulera mig på något sätt i en mening och gav upp och kom fram till att konst är en lek på blodigt allvar. Tack så mycket. Mycket fint. Och nu är vi det fjärde paret ut här då. Då vill jag välkomna upp Elin Flogman och Martin Boye. Välkomna. Tackar. Tack så mycket. Ja, vem börjar? Jag vet inte. Det kanske blir Elin nu då. Ja, det kan jag göra. Jag är smyckeskonstnär och alltså konstnären i paret. Och det här med meningen var ju svinsvårt. Men jag valde väl att uttrycka mig. Ja, men konst är ett sätt att uttrycka sig på där det inte går att säga rätt eller fel. Tack så mycket Elin. Snyggt, ska vi se. Då tar jag vidare. Martin Boye heter jag och är bland annat samhällsekonom på Naturvårdsverket. Och är ekonomen då i det här paret. Och min mening tar väl avstamp lite i det jag jobbar med och kanske har en liten pessimistisk och speglar lite frustration här. Men jag har skrivit så här. Politiska intressen och politisk kortsiktighet hindrar införandet av samhällsekonomiskt effektiva styrmedelsförslag. Det vill säga förslag som skulle kunna leda till en bättre situation för samhället som kollektiv. Det är härligt med lite negativ avslutning. Tack Martin. Det är miljöekonomerna som får stå för lite dystopin här i sammanhanget. Men då är vi framme vid sista paret. Så då skulle jag vilja välkomna Ben Baker och Rand Netsmaldin upp på scen så att säga. Välkomna Ben och Rand. Och vi bjuder in Ben först. Hej. Välkommen. Jajamän. Hej, jag heter Ben. Jag är från England. Jag bor i Göteborg. Jag jobbar mest med måleri och lite animering och sånt också. Och jag hade faktiskt två meningar här. För jag försökte tänka på att ha någon definition som är kopplad till ekonomi också. Så jag läser dem på engelska om det går bra. Art is the only thing which you don't expect to make sense. Och jag tänkte att man ofta har ingen förväntningar på konst kanske, eller man tror inte man kommer förstå det. Men man kanske förstår det, men man kanske inte behöver det. Men med ekonomi, man förväntar sig att man ska, det är baserat på fakta. Att man ska kunna förstå det, man kan tillräckligt mycket. Så jag vill ha en kontrast där. Och sen har en annan som art is a contract. Och andra också tänkte på pengar, en slags kontrakt. Och så konst, det kan också vara kontrakt. Men jag tänkte det också här, att art is a contract where the one who didn't make it decides it's worth. Så det är den andra part som bestämmer hur mycket den är värd. Det är lite som i ekonomin också kan man säga. Det är kanske inte alltid pengars värde kan gå upp och ner oavsett vad man försöker göra med det. Tack så jättemycket Ben. Vilket fint. Och välkommen Rand då, du är sist ut. Ja, tack. Ja, så mitt namn är Rand Netsmaldin då och jag är nationalekonom. Och ja, det här är väl, ja, det är min mening då. Ekonomi brukar definieras som konsten att hushålla med begränsade resurser. Men det
Det kan även definieras som ett system för att fördela resurser effektivt bland berörda parter så att den totala nyttan för alla inblandade maximeras. Tack. Tack så jättemycket. Och nu tycker jag vi försöker ta en ordentlig applåd för alla konstnärer och ekonomer.